Smågens land. Så vackert, så idylliskt. Här är det frid, här är det fint. Alla människor känner varandra och fina lugnet finns över ön. Lilla Greta är ute och går som vanligt och njuter av naturens blommor. Men vad är det här? Det verkar som ett gangstergäng har flyttat in till Smågens land. Jag hoppas de inte ställer till med besvär. Somebody that knows somebody that knows something about it. And I won't answer now. Who, what, where, and why? See, a lot of dudes like to act the fool now. Get on live, but that ain't my style. Now who he gon' get and what he gon' do? Run up on me if you want to. Hot damn pressing his homies. He's done up in front of his mama. I'm up the floor with him. And I kick in the door and let the go get him. I got fools that'll go get him. That's for him and Pooh and the dudes that run with him. Det är inte min, jag har lov. Men vadå, den sitter ju i din... Ska jag stryk eller? Nej, det är lugnt. Nej, vi kör vidare. Vi kör vidare. Jag kör igen! Kör på henne! For the murderers and the killers and the thugsters that be fucking up the ballers and the dealers and the hustlers. Got me coming at you. Polisen, det är Bob. Polisen, det är Bob. Polisen, det är Bob. Bob! Hej Greta. Bob! Visst, det är Bob. Det är Bob du snackar med. De körde på mig! Va? Vad är det som har hänt? Kom och hjälp mig! Greta, håll andan. Jag kommer strax. Några gangsters. Jag får undersöka det här. Vad är det som har hänt? Ja, var är hatten? Bob, hämta hatten! Där Bob, där är hatten! Vad är det som har hänt, Greta? Jag drog en vanlig promenad. Och så kom de där. Några ungdomar. Jagade mig med bilen. Och körde på mig. Jag vet inte hur långt jag flög egentligen. Jagade mig hela Smögen. Flera mil. Verkar som vi ser en brottsvåg komma flygande. Det är något jag måste ta tag i. Ja, det tycker jag. Det verkar som Bob har något att sätta tänderna i. Vi får se om han lyckas i nästa avsnitt av Gangsta.